Hallå, välkommen tillbaka. Det är måndag. Jag är på E4:an, längs E4:an. Och kollar lite rast. Jag är på väg. Jag kom till Hudik i natt. Sen brände jag därifrån i förmiddags. Så nu står jag. Jag kör 10 timmar idag, så att då tänkte jag dela över vilan här. Det var rätt mycket trafik och jag blev hungrig. Och så tänkte jag, men jag går ut och kollar så fälgarna är rena. Och det är de. Så jag putsar av lite damm. Det är så jävla nice. Tänk nu, jag har kört Göring upp. Jag är i höger kusten, bro. Nu ser man här borta. Ja, bakom dem. Där är den. Och det är fortfarande swing på grejerna liksom. Det är lite, lite mugigt så, men det ser ni fan inte på videon. Och inte i 90 heller. Till responsen för förra videon, tack. Så jävla skoj. Alla som uppskattar och tycker det är roligt. Ja, denna veckan, vi ska till Finland lossa lite. Och sen ska vi till vidare till Norge. Nord-Norge. Så att det blir nog en fin vecka. Jag ska möta upp Hultman idag. Han hade fått fika, så han bara, var möts vi? Jag vet inte, ring när du är klar i Umeå, så möts vi i vad det passar. Så att jag käkar lite mat nu, så äter jag inte för mycket kakor sen, tänker jag, eller bakelser. Ja, vi kör och ser vad den här veckan erbjuder. Jag ska se om vi kan ta en schysst bild här utan att se ut som ett troll kanske med min mustasch. Nu kör vi. Shorts med! Herregud, det är fortfarande sommar. Oj, oj, vilken fin tröja. Oj, oj, oj. Nu är det fika time. Ja, köket är öppet. Vad står det där? Citron cake. Citronkoko. Är det bara att... Nej, det är bara hugga in. Smular du får du städa. Ja. Har vi något annat? Det är en sån här stor nyfisa. Det kan man inte säga, men det är gott. Jag blir på det. Det är lugnt. Kom här. Jag står i en bussficka ute i Finland någonstans. Ingen aning. Kiitos, Ole, Hyve, har Anders lärt mig vad man ska säga. Men, de här fyra extrahusen jag har monterat, Siberia Skylord, bara fan, tycker inte de är så bra? Så snackade jag med Hultman. Han bara, nej men, ja, det tyckte inte jag heller. Så jag ringde Johan, vdn på Strand. Jag har ringt och härjat med han. Han bara, ja men har du...
har aktiverat det här experience mode. Man bara, nej, vad fan är det? Jag tydligen ser att två läger på de här lamporna. Ett är godkänt som ska tåla, som man kan ha utomlands, så kräver det bara typ 21 watt per lampa, någonting, jag är dåligt informerad. Men sätter du på det här experience mode så får du 144 watt per lampa och det blir ett jävla tryck i de lamporna tydligen. Så jag tänkte att vi ska prova detta, vi ska först gå ut och kolla hur det ser ut när man bländar på nu. Och sen hoppar vi in igen och så ska man göra en liten morsekodsgrej med ljusblinken. Man ska typ hålla inne 2 sekunder och så ska man släppa och så ska man blinka 3 snabba gånger inom 5 sekunder. Och sen så släpper man och sen så bländar man på och då ska det vara full jävla kräm. Det är typ sån här, du vet om du köper blixtljuslampa, ska du ändra blixtljus, vad ska man heter det, blixtljus, ja, gött när man inte kom på den. Alltså hör den blinka om man säger, så den kan få den till olika blinkningar, så kan man ändra det då. Så det är typ något liknande system, fast man behöver typ göra en typ av morsekod. Men vi går ut och kollar hur det ser ut när man bländar på. Jag står som sagt på en liten väg, det kommer säkert komma några bilister och tuta och blinka, men det får de leva med. Vi släcker ner överallt invändigt då, och så går vi ut och så ser vi hur det ser ut. Det är helt mörkt, inte en själ. Ljuset igång, det låter som fan. Påsljus. Alla lyser som fan. Svårt att se här, men så lyser det i alla fall. Nu bländar vi av. Vi gör så. Nu ska vi se här. 1, 2, 1, 2, 3. Och så släcker vi ner och så ska vi se. Åh jävlar! Ja, det kan vara svårt att se, men jag tror mina säkringar kommer att brinna upp efter detta i alla fall. Det måste ju bli en sjuk skillnad alltså. Ja, vad ska man säga? Om det hördes dåligt när jag pratade så blev det en jävla skillnad i alla fall. Helt galet. Vi har ju säkrat upp för nästan allt detta. Man skulle ha behövt 5 relä för 4 lampor. Så att det, men det fattas kanske ett par watt per relä då. Jag tror det var 4 watt per relä. Så 8 watt under ligger vi på. Så snackade Kenny om det, är ju rena grekiskan det här va. Men han sa att det inte skulle brinna upp i alla fall. Det värsta som kan hända det är om säkringen går. Men han trodde absolut inte det. Men. I värsta fall så får man bara släcka ner. Det är tydligen lika en reversed morsekod typ. Så får du släckt det, så får du det här e-godkänna läget igen på lamporna. Då drar de mindre watt. Ja, det ska bli kul. Det ska bli jävligt kul imorgon när man kör i mörker. Fast kanske i Norge då. Och se hur det blir där. Nu står jag på en gata upplyst lite halv sådär. Så man får ju inte riktigt den här feelingen. Rent okulärt så här, så var det en jävla skillnad i alla fall, så big tumme upp. Så nu ska jag hoppas på att jag inte får parkeringsböter. Det tror jag inte. Finländarna känns snälla. Man ger dem en fin krisp så blir de glada bara liksom. Så jag ska slappa lite, käka lite Göteborgs kex. De har någon sån här goa smöla som satan, men gott är det. Och sen så nya tag imorgon. Uleåborg imorgon, lossa. Och sen som fan till Skarvöga och lossa. Och sen så till Storslätt, Alta och vidare. Ja, vi kör! We'll be right back.
Jaha. Idag kom dagen. Det gick åt helvete. I min värld gick det åt helvete. För jag fick möte med en lastbil och jag höll inte igen tillräckligt. Jag borde hållit igen mer. Det var mitt fel och hans fel, för han höll inte åt sidan heller. Jag höll åt sidan, vill jag tycka. Det gjorde inte han. Men skitsamma, jag kör min bil. Jag ansvarar för min bil. Jag ansvarar att sänka farten om det inte är tillräckligt brett. Då stannar man. Det får bara bli så. Men det gjorde inte jag. Jag är en fucking idiot. Typ. Men ja, och det kostade mig ett bakljus på bilen och en liten repa. Det kunde varit värre. Jag kunde blivit av med spegeln. Det var det enda jag tänkte när jag mötte den. Att nu, pang, nu ryker spegelhelvetet här alltså. Men ja, jag klarade mig. Men det stör mig ändå. Lampan försvann, den där. Och det blir ett märke, jag ska filma bättre sen. Men ja, man vill alltid skylla ifrån sig. Ja, det var hans fel, han gjorde inte så, han gjorde inte så. Jag kunde ju själv ha bromsat ännu mer ju. Så att, men ja, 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 man är den största kritikern själv ju. Så att, men. Jag var till Hammerfest och lossat. Jag hann precis dit. Mitt hår bara boom. Han precis dit. Slängde av det snabbt som fan. Tre stopp där. Vi var där 10-4. Körde ifrån 4:30. Så nu jävlar ska jag dra över det sista. Jag har bara en liten pall och en stor pall. Och sen så ska jag köra mot Honningsvåg. Jag har 35 minuter kvar att köra idag. Så jag får se hur långt jag kör. Jag kommer kanske till Ålderdalen kanske. Jag får se. Eller om jag stannar här. Jag vet inte. We will see. We will see. Men jag drar över pallarna. Ni ska få se där skit. Den här misären. Jag tänker att jag ska försöka hitta en lampa imorgon i Laxälv. De har både Volvo och Scania där. Har jag tur har de en strandslampa. Om jag har tur. Vi får se. We will see, we will see, we will see. We'll be right back.
God morgon! Det är måndag
Jag är utanför Övik. Jag ska vänta in Hultman här. Och jag har fått på en mössa idag. Det är bara 2 grader ute. Så att jag behöver kanske inte den. Men mitt hår ser ut som hej, kom och hjälp mig du. Och skulle faktiskt börja klippa mig faktiskt. Men skit i det. Jag ska fixa mina klubbor. De har kört bort. Så ut man kommer med 2 stycken nya vita diodor. 2. Så det är 1, 2. Och då tänkte jag, som jag är lite tidig, då börjar jag förbereda. Öppna upp, dra med lite skarvar. Inte skarvar, jag har ju de här fina. Jag ska filma lite mer, jag ska filma den här grejen med detta. Men den ena lampan är helt bortsliten, så då måste jag öppna upp bakhuslådan och dra in till trekamrahuset. Och på släpen så är det skarvat i klubban. Så tänker jag, undrar om man har en röd diod med. Så kan jag öppna upp och dra helt nya lampor genom armen och inte ha någon skarv. För skarvar, ärgar, så är det bara punkt. Det håller ett tag. På sommaren håller länge, vintern håller inte länge när allt saltet kommer. Så det letar sig fan in överallt. Så det bästa det var att man har en röd också. Men jag frågar inte efter en röd, jag frågar efter 2 vita diodor. Viking från Strands. What else? Good fucking height. Så vi får se. Har han en röd också så kanske jag snottar den av han med. Jag får väl köpa en packe bullar och sånt i den jävla knoppen. Alltså. Vi får se. Nej. Jag kan inte stå någonstans. Alla bara. Burp, burp, burp. Det är inte klokt. Man är ju lite ökänd. Nej, ska jag bara. Nej, vi hugger tag. Men jag har köpt lite Biltema-skit igår så vi kan använda det idag kanske. Vi får se. Vi ska se. Den. Mössa är inte min grej, kolla. Den är rätt gullig. Kilt och pro, tack Adde. Den fick jag när han fick åka med mig till... Fan, var åkte vi någonstans? Jag kommer inte ihåg vad fan. Jag släppte han innan Norge. Kolla, jag köpte en 10. En 8. En 9. Och så har jag 2 lådor med sådana här skarvar. Och ifall det behövs. Och så har jag krympslang. Viktigt. Måste ha krympslang. En jävla hjälptejp. En stormtändare. Eller en minisvets heter det på Biltema. Fight fire with fire. Ja. Jag köpte en hylsa med. En 13. Alltså, ibland undrar man varför man köper allt jävla mög. Men man gör det ändå. Ja. Ja men den här, den är väck, sladden är borta, crazy. Så vi ska öppna upp, skruvarna sitter här. Det är 6 skruvar, 3 på varje uppe nere. Så får man av, vänta. Här sitter skruvar, 1, 2, 3. 1, 2. Nej, skojade bara, de sitter här ute. Det är dessa här, 1, 2, 3. Och sen tror jag på insidan så får man av den här vita. Det är lite juxigt men man får av den vita. Och så går och drar man sladden in hit då. Till den lampan där. Så det är jävligt smidigt. Eller smart. Och så ska vi fixa den där bak med ju. Så att, men vi börjar här helt enkelt. Kolla, fy fan. Fan. Kolla. Så den går in här. Den här övre är till den. Och den här undre
till den. Öppna ett här, ska vi se hur det ser ut. Ja, här har vi då bakänden. Så sitter med en sån här DT-kontakt. Så är det så att han har en röd lampa, så får man ju trots, så får man fimpa denna. Jag tror jag skulle kunna öppna, men jag har inte verktyg till att greja. Då får man öppna denna, klippa här, sätta på krympslang, och så sätta såna skarvar, och så smälta dem, och så på med krympslangen, smälta det, så blir det som nytt och fräscht. Dock försvinner DT-kontakten. Jag vet faktiskt inte varför man har en DT-kontakt här egentligen. Med tanke på att det virvlar in en jävla massa. Det är väl klart enkelt, men ja, jag vet inte, en skarv hade varit lika enkelt. Men jag vet inte, det är bra. Jag tycker det är så ett göjsigt inuti. Jag ser om jag kan öppna den här. Det går fan inte när jag bara har en hand. Skitsamma. Har han en röd så får jag fimpa det och så dra en ny kabel. Kanske kan använda detta höljet och dra kabeln igenom. Det är lite bökigt, men det kanske kan gå. Så att det är inget fel på denna. Det är en spricka här ju, men inget fel egentligen. Men så här ser det ut här inne. Och det är liksom, vad har vi? 5 centimeter, grabbar. Eller? lång kabel. Så att det är ju fan inte mycket att hurra efter. Man vill haft en hel tåg in här inne i detta, där det inte är så utsatt. Vi får se vad han har, helt enkelt. Så vill vi inte ha det. Har du hoppkuken? Nej. Du, har du en röd diod med? Siberia. Dankeschön. Behövs. Kolla här vilken jävla kille. Ja. Portsen är på. Har du bytat lampa här kanske? Nej. Varför har du vita där då? Det är rätt snyggt faktiskt. Ja, de är jävligt snygga, för blir... Men dina är lackade, ah, okej. Dessa är lackade. Detta är de nya med vita, de är vita från original. Man får inte lackera dem, höll man i en buse. Man har lackat, man får inte lacka dem. Detta är de nya. Med vitt hus som är lackade. Du ser man att de är vita här med. Här är de svarta, de här Night Ranger och Black. Jävligt nice. Han skulle ju behöva tvätta faktiskt, men vem är jag? Vem är jag? Vissa är vikingar, och ja. Också vissa har fått lura. Nej, men vad fan, det går ju fan inte ju. Det är inte ens minnet. Det var en gång, det måste vara ju. Så där, jag har fått mina lampor. Han har även en röd. Hej då, Hultman. Nu ska vi byta detta lite snabbt. Och sen drar vi söderut. Jag är jävligt tidig. Jag körde 5 i morse. Jag hade inte behövt köra 5. Men, fuck it. Carpe diem liksom. Stannar vi tid ikväll. Kan gå ett varv kanske. Jag säger det, men jag gör sällan det. Men jag gick faktiskt en runda igår. Så att, men ja, vi meckar på detta. Så får vi hoppas att det blir dejligt.
har vi fått in dem här. Fick bara ett nytt hål för att få in kablen. Men nu är det där i alla fall. Så att ska vi hoppa detta. Den ska på där. Och den ska på där. Så vi får kabla om dem. Och sen klart över tärt. Kör vi. Tada! Som nytt. Den ska vikas fram. Skruvas dit. Här ser det ut som det varit. Jag ska ha ett buntband här egentligen bara. Men det har jag ingen. Så att klart över tärt. Så jävla nice. Hon är ju reda. Den har fått en liten törn där under. Men det får vi leva med ett tag. Jag putsar detta sen. Men nu ska vi upp på detta. Sen går vi bak där bak och fixar resten. Här kan man då, jag ska se om jag kan få autofokus här eller. Ska värma man där och sen värma den i mitten så blir det tänd som vidgar sig. Så jävla smart. Riktigt nice. Sådär, allt är fixat, allt är klart, äntligen lyser det igen. Ordning och reda. Ordning och reda. Snyggt, fixat, tvätta händerna. Och sen drar vi, packa in det skitet med bara. Ah! En minut. Vänta, ner mot den. Ja, håll den. Oh, yes. Of course my horse. Spänningen hård i det. Vad är det han hittar? Vad är han hämtar? 3, 2, 1. Vad kommer jag att ha? Är ni taggad? What the fuck? Nej! Varsågod! Luigi! Nej, du får Mario! Hallå! Jag är i Esbjerg, tror jag man säger det som. Och jag måste fan säga, jag ska avsluta den här videon här. Men jag måste ändå bara flika, fan vad det är coolt med hamnar och Esbjerg speciellt. Jag har aldrig varit här förut. Jävligt stort. Västas ligger här. Hur mycket skipsprovianter som helst finns där nere. Och, inte provianter, men företag som håller på med skips. Och Blue Water är svinstort. Det är ju rätt nördigt att bli fascinerad och sånt här. Men man är ju nörd ju. Man är ju en riktig nörd. Men mamma säger att det är skämt. Så tack mamma. Ja, riktigt kul. Denna veckan har varit lite speciell. Men jag har fått grejat lite. Jag tycker det är lite kul att mecka och filma och greja, förklara. Och sen slog det mig när jag byttade lampan i trekammarhuset på släpen. Att jag kunde lika väl dra in kablarna i trekammarhuset istället för att skarva det utanpå. Så att det var ju, tyckte jag att jag var så jävla redig och smart och allting. Och sen har jag kommit iväg och så vaknat dagen efter och slog det mig bara.
Varför borrar jag bara inte hål och så drog in sladdarna i lampan som jag gjorde som det var gjort på bilen? Nej. Nej, nej, då skulle man använda sina fina skarvar och krympslang och... Hur kör jag? Men skit i det. Det blev lera det också. Men man kan ju lätt vara efterklok och tycka liksom att vad dum jag var. Men om ni som tänkte på det, hatten av till er. Ni som inte tänkte på det som jag, okej, vi är också puckade liksom. Så high five till oss. Oj. Jävlar. Ja, där kan vi också stå. Tack som fan för den här veckan. Tack som fan för allt stöd. Det är mycket svordomar nu, jag borde gå till kyrkan nu. Så tack som fan för kyrkan att ni finns. Och jag får betala en massa pengar. Hej då. Ha det gott, så ses vi när vi ses. Hej.